Där jag är. Hej och välkomna till Myren och matchen mellan Djurgårdens IF och Sollentuna HP i sitt skapelska topp. Thank you.
Kalinka Maria, satu yang
Sollentuna tar Taiwan. Thank you.
Thank you.
på alla på företaget. Statistiken efter första perioden är 14 för Djurgården och 2 för Sollentuna. Thank you.
Let's go.
Båda lagen fullt lagliga. På 59 går Djurgården 4 lag. Nummer 19, Pia Jansson. Assisterad av nummer 21, Martin Nivell. Och nummer 3, Fredrik Snow. We'll be right back.
I see. Thank you.
offside. Sollentuna
Mindre än 2 minuter återstår matchen. Statistiken andra perioden vinner Djurgården med 14-7.